Jag heter Sara Hector, tävlar alpin skidåkning i storslalom och även slalom. Parallell storslalom, ibland är det sådana tävlingar. Mitt mål med skidåkning är att verkligen bli så bra jag bara kan. Och självklart så är ju målet att verkligen vinna och få bli bäst i världen. Det är det som har sporrat mig att hålla på med det här nu under väldigt många år. Det är liksom allt ifrån fysisk förmåga till mental förmåga. Speciellt det är det som verkligen intresserar mig i det här också, att liksom klara av och hantera känslor och lära mig förstå hur man gör för att vara på topp. Det triggar mig väldigt mycket med tävling i alla fall, kan jag säga. Jag går igång på att göra mitt bästa när det kommer liksom ordet tävling. Får ju en annan innebörd för hur mycket man ska liksom försöka. Det är klart, det är ju aldrig roligt att förlora. Det är ju poängen med att tävla är ju att försöka vinna. Så det är ju inte kul, men det är inte heller så att jag skulle liksom, jag är inte världens sämsta förlorare. Jag kan ju ändå hantera det. Det får man ju lära sig när man tävlar mycket. Ja, men det finns tillfällen när jag har stått på start liksom och känt att det är väldigt viktigt för mig att prestera och att det har liksom blivit väldigt känslomässigt liksom starkt, så att shit, nu vill jag verkligen prestera och jag har gjort så mycket för det här, och att det liksom kanske har varit svårt att liksom, ja, men verkligen se det som roligt. Som ung så känner jag kanske inte jättestark tillhörighet till alla i min omgivning och känner mig lite utanför under liksom viss ålder. Jag fick mycket bekräftelse genom att det gick bra i skidåkningen, och skidåkningen blev liksom en stor del av min identitet. Och att jag förknippade mig liksom mycket med bra resultat, och att det var så jag också fick mycket uppmärksamhet. Och jag tror att det har lett till att skidåkning någonstans blev väldigt viktigt att prestera väldigt bra, för att också känna att jag var bra, och att jag liksom kanske byggde mycket av min självkänsla också på att faktiskt prestera bra resultat i backen. Och någonstans så, då, jag tror att många gånger när man liksom kanske börjar hänga upp sig mer på att resultaten, de kan läggas liksom väldigt stor vikt vid de resultaten, och att det är extremt viktigt att lyckas också för att liksom må bra med sig själv. Och gör man dåliga resultat så kan det bli väldigt stark besvikelse, för att hela jag är ju dålig, och gud, det här, vart finns liksom mitt värde i liksom allting, och att det blir väldigt starkt så, ett misslyckande. Men jag tror, med min bakgrund för mig, och i och med att jag liksom hade fått så mycket bekräftelse genom att prestera bra i skidåkningen, och att det liksom hade varit ganska genomgående tema i min uppväxt, så tror jag att det har påverkat att jag ibland har känt liksom prestationsångest när jag har kommit till tävlingar. Jag tror också det här med när man börjar bli besviken kan liksom göra att man minns det, och så blir det liksom, kan följa med ett tag. Så därför behöver jag tror jag kommer alltid behöva jobba med det lite grann. Nej, men det ska bli extremt roligt med ett OS. Det gäller verkligen att ta med den känslan fram till start, att stå där på start och kunna njuta av den situationen. Och sen vet jag att jag också behöver liksom lugn och ro, inte för mycket liksom stimuli runt omkring mig, för det drar igång så lätt jättemycket tankar och mycket engagemang hos mig, och så är det lätt att jag blir liksom lite för exalterad också, och verkligen vill väldigt mycket. Och det är kanske naturligt, men det är också viktigt att veta om det och kunna liksom lära sig att hantera sina egna spänningsnivåer. Ja, men det är jätteviktigt att hinna återhämta sig emellanåt. Jag tycker det är ganska skönt att vara ganska ensam när jag behöver återhämtning. Så att typ kanske ligga och läsa en bok eller bara vara liksom, ta det lugnt. Jag älskar att bada i jacuzzi. Jag har en jacuzzi hemma. Det är väldigt härlig återhämtning. Men det är inte så lätt att ta med sig på touren direkt, så att det blir väl inte så ofta. Jo, det är väldigt, alltså alpint är en lite speciell sport på så vis att man tränar varje dag med ett lag, man reser som ett lag och man jobbar verkligen ihop. Men sen på startlinjen så står man ju alltid ensam och tävlar ensam mer eller mindre, förutom just lagparallell. Men
Men överlag så är man ju liksom ensam i tävlingssammanhang i alpint. Men just för mig så passar det ändå väldigt bra att tävla i en individuell idrott. Nej, men vi har ju ungefär 200 resdagar per år, så det är mycket vi är ute och reser. Och alltså, jag tycker väl kanske att själva resdagarna är riktigt tråkiga ibland. Så, men då får man passa på att göra något som är lite produktivt, typ plugga eller jag vet inte, svara på mejl eller fixa någonting om man kan. Sen har vi ett riktigt härligt gäng som jag är ute och reser med. Och såklart så många dagar som jag spenderar med dem. Och vi har ju, jag har en väldigt bra relation till de flesta. Eller till, ja, men till alla liksom som är med. Så det är väldigt roligt. Man får ju som en andra familj. Så det är väldigt kul. Och sen får vi komma till många vackra ställen. Och sen älskar jag ju verkligen att åka skidor. Så att jag får göra någonting jag tycker är jätteroligt. Press och media är ju det som vi kanske egentligen mest har liksom kontakt med. Typ innan tävlingar och så. Såklart efter tävlingar mycket också. Speciellt när det har gått bra. Efter tävlingar tycker jag typ alltid att det är roligt. Och en så här härligt tillskott. Innan tävling ibland tycker jag att det kan vara lite irriterande. För att då har man mycket annat man vill fokusera på och vill inte helst bli störd i liksom sina fokustankar. Och, där kan jag tycka att det inte lika roligt och där har jag inte heller lust att öppna upp mig lika mycket. Liksom. Fika på fjället. Benpassgymmet. Världsmästare. Morgonkopp.